Är du tokig? Är lite tokig du? Nej, du får gå ner. Gå ner. Där. Gå ner. Du kan inte vara så närma, vet du. Då blir du inte tokig. Hej. Är du söt? Är du busig då? Va? Om ni tycker att hon är spökad nu så är det bara för att vi har haft lite kalas. Är du en fin tjej? Kan du säga någonting då? Kan du säga någonting då? Säg någonting då. Mimi. Mimi. Säg någonting. Säg någonting, sa jag. Ta tassen då. Tassen. Tassen. Du vill inte någonting. Du ska bara sitta och vara vacker nu. Okej. Vill du ha den där brödbiten jag har? Ska du ta försiktigt då? Stor bröd, vet du, macka var det. Lite taskigt med tänderna när valptänderna börjar ramla. Oj, kom den ut igen. Det där var svårt. Det är söt. Har du gott? Åh. Har du gott? Mimi? Ska du gott? Säg hej då. Hej då.